Arméflyget ingår organisatoriskt i armén. Dess uppgift är att öka de övriga arméförbandens förmåga till snabba och överraskande företag, främst i vägfattig terräng. Helikopter 2 ingår i de lätta helikopterplutonerna. Kabinen rymmer förare och fyra personer. Marschfarten är 170 km i timmen. Med 300 kilo last kan man flyga drygt 20 mil på 1,5 timme. I de medeltunga plutonerna ingår helikopter 3. Marschfarten är 185 km i timmen. Helikoptern tar 9 passagerare i kabinen. Med en nyttig last på cirka 1 ton flyger man omkring 40 mil på 2 timmar. De flygplan och helikoptrar som vi nu sett har alla mycket blygsamma anspråk på utrymmen för start och landning och kan därför baseras när det behövs för understöd av arméns förband. Arméflygplutonerna grupperas på tillfälliga baser, så kallade T-baser. De placeras nära utgångspunkten för det för tillfället viktigaste företagen. Arméflygförbanden är utrustade så att tankning och flygteknisk underhållstjänst kan bedrivas även under primitiva förhållanden. Utgång. QVV 150 meter. QBA 3-5-28 delar status. Till teknikergruppchefen. Z01 03 på 08. Start om 10 minuter. Transport av skadare. Till förarna. Fålen. Fålen är kodordet för en förberedd hämtning av stridsskadade vid andra bataljonen NB29. Om uppgifterna är förberedda genom stående order och helikopterförbandet har hög beredskap kan man nå vilken del som helst av ett fördelningsområde inom 20 till 40 minuter. Lågflygning av det här slaget kräver att föraren själv är skicklig att navigera. Ofta orienterar han sig med hjälp av kraftledningar, vattendrag, berg, dalstråk och så vidare. Den personal som ska utföra ilastningen måste känna till de olika sätten för transport av skadade. Helikopterföraren har ansvaret för kontrollen. De skadade ska redan i förväg vara fördelade på de olika helikoptrarna. För att ilastningen ska gå snabbt bör sjukvårdspersonalen vara förövad. En annan viktig uppgift är ammunitionstransporter. Genom att använda tekniken med hängande last kan man nå mycket korta i- och urlastningstider och därmed hög transportkapacitet. En pluton om 6 sådana här helikoptrar kan tillföra ett 2 mil avlägset förband 18 ton ammunition per timme om förberedelserna är väl gjorda. Själva urlastningen tar bara några sekunder. Förband som ska få förnödenheter med helikopter bör avdela och föröva särskild urlastningstrupp. Det gäller att minska omloppstiden så att helikoptrarna utnyttjas väl. Hängande last ger bästa utbytet. Lasten kan också tas i kabinen, men då tar det längre tid med i- och urlastning.
en salva, vänta. Gustav Adam, en salva, kom. 30. 20. Sätta Gustav, verkningseld, vänta. Sätta Gustav, verkningseld, kom. 'Hjälp av helikoptern kan repetitionsstationer och radiolänkstationer snabbt upprättas, brytas och underhållas på platser som annars hade varit tidsödande eller omöjliga att ta sig fram till. Vi ska ha en mil kvar efter det här berget, eller hur? Jag har kontakt med Z07 som spanar mot fienden. Fienden är fortfarande 3 kilometer härifrån. Så det är gott om tid. Han har rekat landningsplatsen. Och det är gläntan 2 kilometer norr om vägen. Efter den här gården, 2 minuter kvar till landning. Först kommer en rekognoseringsstyrka i lätta helikoptrar för att förbereda stridsgrupperingen. Om huvudstyrkan som förflyttas med medeltunga helikopter är välövad ska urlastningen kunna ske på mindre än en minut. Z07 är utsänd för att fastställa hur långt den fientliga stridsvagnstyrkan nått. Bertil Adam. Från Z07, 4 stridsvagnar, 3 kilometer sydväst Ytterby, riktning söderut.